Ja, han är så gott som död där ute i alla fall. Och kommer han tillbaks, dödar vi honom. Ja! Hörde du det? Kommer du tillbaks, så dödar vi dig! Mufasas död är en fruktansvärd tragedi. Men att mista Simba, som nyss har börjat sitt liv, för mig är det en djup personlig förlust. Så det är med tungt hjärta jag bestiger tronen. Men ur askan från denna tragedi ska vi resa oss och se en ny era födas. Där lejon och hyener är tillsammans i en stor och ärofylld framtid.